Hej där och välkommen till den här föreläsningen som kommer att handla om slavhandeln. Mitt namn är Marcus Henriksson och jag utbildar SO-lärare. I den här föreläsningen och videon så kommer jag gå igenom slavhandelns historia, men jag kommer fokusera på den transatlantiska slavhandeln, det vill säga slavhandeln där man transporterade slavar från Afrika till Amerika. Men jag tänkte börja lite grann med slavhandelns historia. För grejen är den att slavhandel som sådant är väldigt, väldigt gammalt, alltså minst 5000 år gammalt. Under antiken så finns det gott om exempel på riken som handlade väldigt mycket med slavar. Ett sådant exempel är grekerna. Och nu kanske du tänker att redan här kan vi se rasistisk slavhandel där de mörkhyade slavarna värderades, vad ska man säga, lägre eller mindre än de vita. Nej, utan det man generellt sett eftertraktade, det var starka män, och där spelade alltså hudfärg väldigt liten roll. Eller väldigt vackra kvinnor, och samma sak där. Så slavhandel var någonting som många riken ägnade sig åt under antiken. Och det gjorde man för att man ville helt enkelt tjäna pengar. Det fanns väldigt stora pengar att tjäna på det. Och framförallt då man var ett rike som krigade mycket med andra riken och lyckades på så sätt få tillgång till slavar. Så det var inte bara grekerna som höll på med slavar, utan det gjorde ju även perserna eller romarna. Romarna blev väldigt kända för deras slavmarknader. Och som sagt, de som värderades högst, det var starka män som man kunde använda då som arbetskraft eller som gladiatorer, eller väldigt vackra kvinnor som man då framförallt använde som i princip sexslavar. Det är väldigt få människor känner till att även muslimerna höll på väldigt mycket med slavhandel. Alltså under den tiden som muslimerna styrde över en stor del av Mellanöstern och norra Afrika, så räknar man med att de alltså handlade med miljontals slavar. Även vikingarna är ett sånt här, vad ska man säga, dåtida exempel på kända slavhandlare. För när vikingarna gick runt på sådana här plundringståg, så var det inte bara så att man roffade åt sig saker av värde, utan även människor. För man kunde sälja de här människorna, man kunde byta dem emot andra saker, som exempelvis då vapen, smycken, glas, fina tyger och sådär. Så vikingarna blev oftast väldigt förmögna på att just ta slavar och sen sälja dem. Och det man var framförallt intresserad av var återigen vackra kvinnor eller starka män. Men när man tänker på slavhandel så tänker generellt sett människor på den transatlantiska slavhandeln. Och den startar när européerna börjar erövra Amerika, så när spanjorerna har erövrat så stora riken som Inka- och Maya-riket. För grejen var den att man behövde då slavar i gruvorna och plantagen. Och nu kanske du tänker så här, ja men varför använder man inte indianerna? Jo, därför att de flesta indianer redan hade dött av sjukdomar. Man räknar med att så mycket som 90% av den ursprungliga indianbefolkningen dog av just sjukdomar från Europa. Och en hel del dog också i de krig som man förde. Och det var inte då så många människor kvar som man kunde utnyttja som slavar. Och ja, det fanns indianer som utnyttjades som slavar. Det gick vi igenom tidigare i den här föreläsningen jag hade om Christopher Columbus. Men man behövde mer arbetskraft. För hade man såna här bomullsplantage eller sockerplantage eller tobaksplantage eller silvergruvor, det var jättelönsamt. Men det krävdes väldigt mycket människor, eller många människor, för att man skulle liksom få till en stor lönsamhet. Så för att lösa problemet så valde man ju då helt enkelt att plocka dem i Afrika. Och att man valde just Afrika har att göra med två stycken saker. Ett, det fanns väldigt mycket människor i Afrika. Två, de var oftast väldigt, de hade primitiva samhällen, det vill säga det att de hade inte vapen att kunna försvara sig. Och det här gjorde att många europeer kunde göra en sorts jätte, vad ska man säga, värdefullt byte. Där man gav vissa afrikanska hövdingar vapen. Och sen så kunde de använda vapnen för att i princip erövra andra riken eller stammar. Och på så sätt få en massa slavar som de sen då gav till europeerna i utbyte. Så det europeerna gjorde var helt enkelt att man åkte till Afrikas kust.
Man gav olika hövdingar vapen, sprit, hästar i utbyte då mot en massa slavar som man sen skeppade över till Amerika till olika typer av plantage eller gruvor. Och det här var ju då både såklart i Nordamerika och Sydamerika. Och alla i princip, alltså europeiska stormakter på den här tiden, höll på med den här transatlantiska slavhandeln för att man tjänade så mycket pengar på det. Så England höll på med det här, Frankrike höll på med det här, Spanien höll på med det här. Till och med Sverige, även fast i väldigt liten skala. Och den här handeln kallar man då för den kommersiella slavhandeln eller också då den transatlantiska slavhandeln. Och det hänger ihop med triangelhandeln helt enkelt. Att man åker, som ni ser, som i en triangel. Först från Europa ner till Afrika, sen från Afrika över till Amerika. Och det man tog med sig då från Europa, det var vapen, sprit, kläder, hästar. Och man åkte ner till länder som Senegal, Guldkusten, Kongo, Angola, Mozambik och bytte till sig framförallt slavar. Och sen skeppar man över dem till länder som Brasilien eller de olika öarna Bahamas, men också till USA, Florida och så vidare. Och sen så kunde man skeppa hem då, för då bytte man de här slavarna mot saker som tobak, socker, bomull, silver, guld, ädelstenar. Så de människor som ägnade sig åt den här slavhandeln blev väldigt, väldigt förmögna. Och ja, man lyckades göra det här för att man helt enkelt hade skjutvapen framförallt. Men man kunde även ta med sig saker som hästar, textilier, sprit och grejer. Saker som de afrikanska hövdingarna var intresserade utav. Och det här gjorde att vissa afrikanska hövdingar och riken blev väldigt starka under den här tiden. De som ägnade sig åt att samarbeta med européerna. Genom att då förslava andra mindre riken och stammar. Men ja, det ledde också till att Afrika som kontinent, vad ska man säga, avfolkades. För miljontals, alltså människor blev ju slavar och skeppades över till Amerika. Och ungefär hälften av dem dog på den här resan. Därför att man hade liksom knökat in människor så mycket som det bara gick. Ni ser illustrationerna här. Så att man räknar med att ungefär hälften av dem dog, alltså i sjukdomar och svält, innan ja, de kom fram. Men ändå så var de här resorna så lönsamma därför att slavarna var så eftertraktade i Amerika och man fick ju då socker, bomull, tobak, silver. Och det här var ju saker som européerna ville ha. Det här var saker som man liksom sen kunde använda. Silvret kunde man använda för att handla med Indien och Kina. Bomull var ju jättebra för att göra kläder. Kaka och tobak, det var ju så här lyxprodukter som nu i Europa blev populära. Kaffe. Den största arbetsplatsen var en silvergruva som hette Potosi. Som ligger då i Anderna. Och där jobbade mer än 50 000 slavar. Förstår ni då vilken liksom sug av arbetskraft som vissa sådana här gruvor eller plantage hade? Och ja, som sagt, de som ägnade sig åt det här kunde bli jätteförmögna. Man skapade därför också så kallade handelskompanier som nästan enbart specialiserade sig på slavhandel. Men också ibland på handel med exempelvis porslin i Kina eller ja, kryddor i Indien. Så handelskompanierna under 1700-talet växte jättemycket och blev jättemäktiga. Handelsstäder grundades. Och de som redan var grundade, de växte i storlek. Göteborg i Sverige som ett exempel. Och på så sätt så kan man ju se det då som en vinst för Europa. För det var vi som fick alla rikedomar av den här slavhandeln. Vi fick tobaken, sockret, bomullen, silvret, guldet. Och de stora förlorarna var i Afrika. För de förlorade ju miljontals människor. Och som sagt, väldigt många av dem dog. Och ja, Sverige var med på ett väldigt, väldigt litet hörn. Framförallt på grund av en kille som heter Louis de Geer som höll på med slavar. Han hade några hundra slavar som han skeppade över. Eller Gustav den tredje. Men vi pratar hundratals slavar här, inte tusentals eller miljoner. Vilket var det totala antalet.
Så av de totalt 36 000 transporterna som gjordes av slavar från Afrika till Amerika så var 16 av de här transporterna svenska. 16 av 36 000. Så de stora spelarna i det här var ju framför allt då Spanien, Frankrike och England. Sen också då tidigare, alltså kallat för Storbritannien. Det var också så att de som sen kolonialiserade Afrika skulle använda ofta lokalbefolkningen som slavar, precis som man hade gjort tidigare i Nord- och Sydamerika. Den absolut största eller värsta slavhandlaren genom alla tider, det är kung Leopold den andra av Belgien, som ägde då Kongo. Man tror att han ligger bakom morden på över 10 miljoner slavar. Och han använde dem framför allt för att få fram gummi som han sen sålde och tjänade jättemycket pengar på. Och ja, han gav mycket pengar till olika institutioner och så vidare i Belgien. Så än idag finns det många statyer i Belgien av just Leopold den andre. Och genom metoo-rörelsen alldeles nyligen så börjar man liksom försöka få bort de här statyerna. Just därför att han har mördat så otroligt många. Alltså han har ju mördat mer personer än exempelvis Hitler. Så jag hoppas du nu har lärt dig lite mer om slavhandeln och ja, vilka konsekvenser den har fått. Och vill du sitta ner och fortsätta diskutera så skulle jag rekommendera de här frågorna. Vad visste du om slavhandeln sedan tidigare? Lärde du dig någonting nytt under den här föreläsningen och i så fall vad? De källor jag använder mig av för att göra den här föreläsningen och videon är bland annat SO-seriens bok Historia av Elisabeth Ivansson, Robert Sandberg och Mattias Turay, Perspektiv på historien av Lars, Hans och Örjan Nyström, Alla tiders historia Maxi av Hans Almgren, Börje Bergström och Arne Lavgren, A History of World Societies av John P. MacKay, World History New Perspective av Clyde Ponting. Jag har också tittat lite grann på en YouTube-video som heter Sveriges slaveri. Och jag har också läst en artikel som handlar då framför allt om kung Leopold den andra av Belgien, han som mördade mer än 10 miljoner människor. Så jag hoppas som sagt att du har lärt dig lite mer nu om slavhandeln, men har du fortfarande någon fundering så kan du alltid lämna en kommentar. Du kan alltid skicka ett mail till mig, så lovar jag att kika på det så fort jag bara kan. Annars så får jag önska dig en fortsatt bra dag. Ha det gott så länge. Hej!